Adilan, 3-2 mot Hammarby TFF. Du avgör återigen i slutet. Berätta, hur känns det? Nej, men det är såklart, det känns otroligt skönt att vi lyckades ta de här tre poängen som var så himla viktiga i kampen om kvalplatsen. Vi började faktiskt riktigt dåligt första halvlek. Ja, men det är en rent ut sagt dålig första halvlek. Vi kanske börjar helt okej första 10. Vi gör ett fint mål, en bra kontring. Desamo gör en fantastisk prestation. Men sen därefter slutar vi spela fotboll. Vi blir ängsliga. Vi spelar långsamt. Enkla misstag och till slut så resulterar de i två ganska snabba mål. Och då är vi ett helt annat läge. Så att det var inte bra, men jag är stolt över hur vi presterar andra halvlek, hur vi gör förändringar, hur alla spelare bestämmer sig tillsammans om att lösa det här, och det gjorde vi till slut, så det var bra. Ta oss igenom det avgörande målet. Jag tror jag ropade redan till Yasin, 87 kanske, att jag ville att han skulle släppa upp mig så jag kunde få komma upp där och stångas där uppe. Men då sa han nej till en början, men sen så om det 91 eller något sånt där, så jag frågade igen och då lät han mig komma upp. Jag tror att om det är Arash som kanske slår ett första inlägg, men de lyckas blocka och sen så får Bakhtiar bollen och slår in den perfekt. Och då, ja, det var som tidigare, hoppa upp så högt jag kan och bara träffa bollen och det blev mål. Turligen, eller lyckligtvis, och då var det bara att fira med fansen och njuta av de tre poängen, så det kändes fantastiskt skönt. Det var en ganska jobbig match, de bjöd på bra motstånd. Hur var det där ute? Ja, alltså de är skickliga, de har duktiga spelare. Och sen så vet jag väl inte om det kanske passar dem bäst att göra som de gjorde idag, med att vara så låga och spela i så låga block. Men de väljer själva vad som passar dem bäst utifrån förutsättningen och matchbilden. Men de gjorde det tufft för oss. Första halvlek gjorde de mycket rätt i alla fall. De lyckades kontra in och vända på matchen egentligen. Så att det är ett duktigt lag och jag tror att de fixar det till slut faktiskt. Men det är en tuff situation för dem. Vad betyder det att, ja, efter den första halvleken som du beskrev som dålig, att komma tillbaka och vända på resultatet och ta med sig tre poäng, vad betyder det? Nej, men det är som vi har gjort tidigare under säsongen, det visar på en styrka i gruppen, på en bestämdhet och en trygghet också, att vi visar varandra att vi kan vända när vi ändå sitter i skiten och är riktigt illa ute, och det var vi också, och vi behövde verkligen tre poäng idag. Vi gick in i halvtid, vi skällde lite grann på varandra, vi tog upp konkreta saker som vi ville förändra och vi gick ut och gjorde det. Även om det var mycket känslor, mycket ilska och frustration, så vi tog våra konkreta direktiv och vi gick ut och gjorde det, och det blev mycket bättre och det är positivt och det är en styrka inför framtiden också. Nu har vi 4 poäng ner till närmast jagande lag, 2 matcher kvar. Hur ska vi ta det här i mål? Nej, men vi har Hudiksvall tror jag nästa hemmamatch, och det är bara ta den matchen helt enkelt, förbereda nästa vecka, gå igenom, analysera och inte fokusera så mycket på dem bakom oss, utan att bara tänka på att den här matchen ska vi vinna helt enkelt, och gör vi det och vi får med oss resultaten och alltihopa, så går det vägen, och det är såklart det vi vill. Hur ska du fira ikväll? Bara hem, ta det lugnt, jag jobbar imorgon klockan 08:15, så att jag måste ladda om helt enkelt.